2256 eller 5116 format 2 BCVUX. Ja, visa grafiskt att roten ur x plus 2 är lika med 3 minus x har en rot. Ska vi titta. Här har vi. Så visar jag exit nu då. Så har jag roten ur x plus 2. Sen den andra, 3 minus x. Draw. Där är roten då. Där är roten. Bara en. Här. Ska vi titta på den andra. Jag skulle bara visa grafisk. Så har vi x plus 2. X plus 2. Och den andra är 3 minus x. Och i parentes. Och på till 2. Dra. Kanske vi måste se de andra också. Som... Är det out om det blir mindre? Ja, just det. Bra. Då har vi där två. Vill ni veta den så? Intersection heter den. Där är ett. Och där är en ett. Så det är två stycken. Då räcker det att visa grafisk. Om ni får inte använda miniräknare så ni måste rita. Tyvärr, så är det.